Hallå allihopa och välkommen till uppgift 21 under högskoleprovet som skrevs den 8 maj 2021 på provpass 2. Så i den här uppgiften kommer vi tillsammans gå igenom hur man kan lösa den här uppgiften och diskutera lite hur man kan tänka. För er som följer den här filmserien med hjälp av boken Glömt matten så rekommenderar jag att ni läser kapitel 3 då vi går igenom den här typen av uppgifter lite närmare. Så! Det de försöker ta reda på här då, vi har blivit given en figur och vi vet att kvantitet 1 är arean av den skuggade ytan, alltså den här, och kvantitet 2 är 38 kvadratcentimeter. Och då ska vi försöka avgöra vilka som är störst. Det första jag skulle göra för att lösa en sån här uppgift är att försöka ta reda på vad x är. Och det som är tur är att vi har en, som vi kan se, en rätvinklig triangel här. Här har vi vår räta vinkel. Och då vår hypotenusa är okänd. Det vill säga att vi har alltså en situation där vi har en rät vinkel, 6 cm, 8 cm och 2x. Här kontrollerar de att ni vet vad Pythagoras sats är. För med Pythagoras sats så säger det att 8 upphöjt till 2 plus 6 upphöjt till 2 är lika med 2x upphöjt till 2. Det vill säga 64 plus 36 är lika med 4x kvadrat. Är det Pythagoras sats, det förutsätts att ni kan den här i högskoleprovet och som vi ser här så behövs den för att man ska kunna lösa den här uppgiften. Vi kan lägga ihop 64 och 36 får då 100, lika med 4x kvadrat. Det här är ju en ganska klassisk ekvationslösning så vi väljer att dela båda sidor på 2. Då får vi 25 är lika med x kvadrat. Och nu väljer vi att ta roten ur på båda sidor. Här kan vi ju ignorera det negativa svaret vi kommer få eftersom att vi vet att det här är en längd. Vi har inte negativa längder i våra figurer. Det vill säga x måste vara lika med 5. Och det här är väldigt viktigt att förstå. För nu kan vi stoppa in det i vår skuggade figur då. Där vi har alltså en situation som ser ut något sånt här. Vi vet att den här sidan här då, den är ju x lång. Det vill säga den är 5 cm. Den här är 5 cm. Jag kan till och med skriva ut enheterna där. Den sidan här nere, den är ju 2x, men vi kan lika gärna dela upp den till 5 cm där och 5 cm här. Varför är det viktigt? Jo, därför då kan vi se egentligen den här skuggade figuren som två figurer. Dels en kvadrat då, och dels en triangel. Och den här triangeln har ju höjden 5 cm också då. Och det här gör att vi kan räkna ut arean för vår triangel. Den är ju basen gånger höjden. Basen gånger höjden delat med 2 plus då arean för den här figuren, vilket är då sidan gånger sig självt plus 5 gånger 5. Det här kan vi förenkla till 25 delat med 2 plus 25, vilket alltså blir lika med 25 delat på 2 12,5, så 37,5. Det vill säga kvantitet 1 måste vara lika med 37,5 kvadratcentimeter. Kvantitet 2 är 38 kvadratcentimeter, kvantitet 2 är därför större och rätt svar är B.